Maja! Va? Är du med? Är du vaken? Bra! Tjena, mitt namn är Anders Myrdal och jag går på JB-gymnasiet i Kalmar. Filmen du nyss såg har jag gjort med hjälp av flera andra elever här. Och nästa år när du börjar så går jag i trean, så jag hoppas att vi ses. Ja, tja!